Quod Oscar Lurey som jul klapp mest av all i år? I år? Jag önskar mig fred på jorden. Jag önskar på riktigt fred på jorden. Jag önskar mig. Det är på min önskelista faktiskt. Vadå? Fred på jorden. Ja, fred på jorden. Och sen så önskar vi oss Porsche, Panamera. Ja, exakt. Inte för att jag kommer få det, för we all are broke as and you like pretended to be rich or something, but we're not. Exakt. Tack. Och vilken är din favorit jultradition? Gå till kyrkan. Så jag har sagt rossen sig, men ja. Gå till kyrkan på julafton. Nej. Jo. Vadå nej? Min favorit julskinka. Äta julskinka. Nej, öppna julklappar. Ja, mitt favorit. Gelig eller äta? Öppna nu. Okej, that's it.